Välkomna till Idol Backstage. Jag har fått fanmail. Har du fått något? Jag fick låna kuvertet lite. Stopp! Innan du kom in i bilden var allt kaos. Vill inte spola tillbaka, bara trycka på paus. Du är det enda motivet på min canvas. Bara att du andas räcker för att tavlan ska förvandlas. Du ger mig perspektiv, mitt bästa tidsfördriv. Jag skulle aldrig vilja byta bort min kniv. Nu får tiden gärna stanna upp ett tag. Förlorar det här. Aldrig, aldrig baby, aldrig förlorar det här. Det kommer aldrig baby.